Jag heter Sandra Bertilsson och driver den här restaurangen Isakemoshi i Växjö sedan snart 7 år tillbaka. Jag är kock i grunden men även chef och lite alltiallofixare här på restaurangen. Konsulttimmen har hjälpt mig personligen väldigt mycket med utveckling och att kunna dirigera ut jobb som egentligen jag alltid har kunnat lämna över på andra. Men kontrollfreak som man är så vill man gärna göra allting själv. Och det har genererat i att jag kan vara en bättre chef, kan vara en bättre ledare och kan också göra ett bättre jobb som får vår verksamhet att växa tillsammans. Jag tycker att alla som har möjlighet att använda sig av konsulttimmen ska göra det. Det är supernyttigt att få någon med andra ögon att komma in och peta och tipsa och hjälpa och ge råd. Att få den möjligheten har hjälpt mig jättemycket, vilket har genererat i bättre arbetsplats, bättre fokus här och mer kontroll på hur jag ska göra ett bättre jobb.